Idag så har vi begett oss till meckat för alla hörs scouter, nämligen hörs scoutgård. Och scouterna, de må ju vara redo för allt, men även de behöver el förstås ibland, och då är Farmartjänst på plats för att hjälpa till med detta. Häng med! Du är lite som gubben i lådan här på Farmartjänst. Ja, jag dyker upp överallt. Ja, och ändå jobbar du bara 3 dagar i veckan. Ja. Och idag hjälper du Carl Philip att visa vad han inte ska gräva. Ja. Måste man ha det? Ja, när man gräver i närheten av hus och sånt där finns kablar och annat fiber och el och sånt i marken, så får man ha en gubbe med som kan gräva på hand, som vet hur man använder sånt här. Alltså, jag lär mig så mycket när jag filmar Farmartjänst. Var ska detta sluta? Ja, du kanske blir anläggare en gång. Jag börjar framöver. Men du, tack för din tid idag igen, Roland. Tack för det. Vi ses säkert snart igen. Ja, okej. Tack.